Transformers Power Core Combiner Bomb Shock med Combaticons. Jag ska säga att Bomb Shock äger Skyburst med hästlängder på alla sätt och vis. Bara så är det någon av de här ni ska skaffa så är det absolut Bomb Shock. Jag gillar honom till 99%. Jag vill bara påpeka, som vanligt, minicomports överallt. Och det här är Shopster från Lidl Smaller, så vi kan simpelt sätta han här, så ni vet om det. Men han följer inte med, utan han är från Smaller, som jag kommer att reviewa lite senare. Jaså, ja, så här är det då. Det här är Bomb Shock. Han är Lidl för de här. Lite halvkrast fordonsläge, men ja, det duger, det duger. Han kommer med sina små drones här, som jag tycker är mycket mer genomtänkta och bättre först och främst än de som följde med Skyburst. De är, som jag sa, de är en klass mellan Scouts och Deluxe. Transformationen på den här är väldigt simpel. Vi håller upp dem så här, vi gör det enkelt, vi särar här. Eller vi ska fälla ner dem här först, sen särar man på dem här. Så och så. Och vi tar lyfter på hans höftskinke. Sen snurrar vi runt hela partiet så där. Så, fäller ner den igen. Sen tar vi de här och fäller ut dem. Så där. Och den här ska vi snurra runt så. Så. Här har vi Bomb Shock. Helt okej. Okay. Jag tycker att han är riktigt frän för att vara en sån här liten robot. Han håller en hel hyfsad klass faktiskt. Och han skiljer sig väldigt mycket i klass om man jämför med Skyburst. Jag tycker att fast visst deras ett, alltså antingen Alt-modell-roboten lider lite grann av deras att de är så små, så tycker jag att de funkar fruktansvärt bra. Så att här har vi honom som robot. Han ser ut som en liten minjävla bastard. Så då. Så ja, han kan ju förstås bli en centrumdel av de här fem figurerna. Så man börjar med att fälla upp de här. Tar det bak och fäller åt igen ner såna här som vi känner igen från nu Skyburst och även från Bruticus och Superion. Så när vi har gjort det håller vi kvar armarna här nere. Vi tar och vrider runt hela det här paketet. När vi vrider runt det så följer vi upp huvudet. Titta, han har en sån grym headmold, så det är intressant. Vi tar och viker upp hela det här partiet här över, så. Och snurrar runt den här. Vi tar och viker över de här, så. Och sen så tar vi armarna. Och vi ser. Så det är rätt här. Så, här ser ni en peg, här är ett hål. Den här ska in i peggen där. Samma sak här. Så. Och i med peggen. Så där. Och fäller ner dem där. Helt enkelt. Så. Sen så tar man de här. Och vi vrider upp dem hela vägen hit. Likadant här. Ska hakas i hålen. Och ner med den ordentligt. Sådär, vi kan börja med fot nummer ett. Tar här och pressar i den här. Den ska pressas i så här på sidan. Så. Ser ni, liten minigun. Han har lite right on titan där. Nu ska vi se, fot nummer två är den här. Så vi tar den. Och den ska pressas i från rätt håll. Ska vi se så ni kan få se automorphen. Sådär, där kom fot nummer två. Och vi tar den här. Svänger runt den. Och ni ser ingenting. Så att vi höjer upp kameran. Tar den. Och pressar in. Sådär. Så vet jag inte om det där blev en full automorf. Ja. Så. Och vi tar den här. Den pressar in. Den här är lite glapp. Så att den här har varit svunnen sedan jag fick den. Sådär. Och pressar in.
Och där har vi honom, Bombshock, i sitt combiner-läge. Jag tycker att Bombshock är helt sjukt grym. Han har en head mode som är fabulous, helt supergrym. Så att, ja. Här har vi honom mot jämte med Skyburst. Om Skyburst vill stå, så. Så där. Jag måste säga att jag föredrar Bombshock, just för att han har först och främst bättre drones, tycker jag, överhuvudtaget. Han har lite mer, alltså han är lite bättre. Det känns som att de gjorde honom mycket tidigare än vad de, eller senare, när de hade kommit på hur mycket fel de hade gjort med den här, på något sätt. Jag är verkligen nöjd med honom, han är riktigt frän. Han kommer faktiskt få en plats bland mina classics och kommer få stå jämte Bruticus senare. Bara för att coolhetsfaktorn är så hög. Eller? Vad säger ni? Ja, jag kan i alla fall rekommendera Bombshock. Jag tycker han är riktigt nice och riktigt trevlig att titta på. Så Transformers Power Core Combiners, Bombshock with Combaticons. Och så blir det där knasigt igen. Man har tryckt in knappen för att spela in. Eller alltså, för att spela in. Man har tryckt in musknappen på den här. För att, jag klipper bort det här. Blö!